Teo, det var en tuff förlust, 4-1 borta i Karlstad. Vad säger du om matchen? Ja, det är såklart sur förlust. Det är en tuff start. Vi kom inte alls ut som vi ville efter den här ceremonin, även fast vi har snackat om det. Det finns inget att skylla på. Men tuff start, sen efter 10 minuter tycker jag vi kommer in i det. Sen andra perioden, helt okej. Några bra grejer. De åker över oss lite när de väl får komma in i anfallszon. Men jag tycker också att vi får några bra långa anfall som vi vill. Och sen i tredje så vi vet att vi vände sist och vi vet vad vi är kapabla till. Och vi tror på det, men nej, det går inte iväg den här gången. Pucken vill inte riktigt in. Vad är svårigheten där idag? Det är små marginaler. Vi har väl 2-3 stolper ribba. Så det är små marginaler där och idag vill det sig inte, men samtidigt så kommer vi inte upp i den nivån som vi vill heller och vet att vi kan, så att då är det svårt att slå ett sånt här lag. Tack. Tack.